Tjena, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag ska bara säga tjena allihopa helt enkelt. Jag hoppas att det mår bra där ute och sett den ser lampan uppe i taket. Men den har varit med i förr i mina videos helt enkelt. Hur mår ni då? Så ni gärna slänga en kommentar i kommentarsfältet. Och vad har ni gjort också då? Får ni också slänga en kommentarsfältet. Själva så har jag faktiskt kollat på TV-pucken. Det är semifinal både för tjejer och killar. Just nu så kollar jag på pojkarna som spelar. Det är en ny match efter den matchen. Jag bara tänkte lite information här nu. Jag sa för ett tag sedan, för några dagar sedan, att jag ska köra live idag, lördag. Lördag den 5 november 2022. Jag kommer eventuellt gå live idag faktiskt. Och skulle jag inte göra live idag så kommer jag kunna göra live imorgon. Och i så fall blir det där på eftermiddagen att jag går live då. Men jag ska försöka allt jag kan helt enkelt. Det bästa helt enkelt. I så fall tänkte jag köra ett litet quiz. Live-quiz idag bara. Så att ja. Men ni får hålla utkik efter när jag går live. Så, det är gött. Men ni får det bäst, så ses vi eventuellt idag eller ses vi imorgon. Så, håll utkik på kanalen så ses vi. Hej då!